skitlandet. Ingen väska med. De skulle komma in i Tellaga piren. Tellaga Tuju. Gå på Tellaga Tuju. Tack. Va? Det är ju inbjudande. Här är det. Det är inbjudande ut. Tycker du verkligen att det ser så inbjudande ut? Va? Zon 3. Zon 3. Naturally Langkawi. Coolt. Bubblar. Det bubblar. Nej, tack mig. What is this place? Såg du den aldrig? Nej. No. Did you see it? Yep. Du är inte rädd för dem. Du brukar alltid vara rädd för dig. Skulle jag vara rädd?